Vi ska prata om här Västerbotten i världen och världen till Västerbotten eller i Västerbotten. Det är två teman, huvudteman. Och det tycker jag känns väldigt spännande, för att nu om något så krymper ju världen, och samtidigt så finns det väldigt mycket att göra, inte minst att slå sig samman så att man blir mycket, mycket starkare och mycket mer attraktiva. Jag brukar traditionsenligt, eller det här evenemanget brukar alltid starta naturligtvis lite högtidligt får man väl säga, med Magdalena Andersson. Välkommen upp på scenen, landshövding i Västerbotten. Magdalena som antagligen blir förväxlad med en annan person hela tiden, men inte här i de här sammanhangen. Det har hänt någon gång. Det har hänt någon gång. Och jag skulle också vilja hälsa Erik Bergqvist, regionsråd, upp hit. Och det som årets tema också handlar om, inte bara de här två temana, det är ju global attraktionskraft. Och det är ju jättespännande, för ni har ju hur mycket som helst på gång i Västerbotten. Och nu har jag en väska här, Erik. Hej Erik, jag ska räcka fram min hand och slänga undan min handväska där som stod i väg. Varsågod. Jag tog den enkla vägen, trodde jag. Men... Mm. Hörrni, vi kan väl sätta oss ner i den här fina soffan. Jag sätter mig här. Okay. Vad ska man säga helt kort nu då om global attraktionskraft? Ja, alltså det är ju ett ord som kan innehålla precis hur mycket som helst, tycker jag. Man kan lägga in värderingar och allting sånt, men någonstans så tuggar det ändå ner till en slutsats att det är människorna. Det är människorna bakom som hela tiden gör det som ger attraktionskraft. Västerbotten vore ingenting om inte vi hade alla företag som ville någonting, som hade en drivkraft och som gjorde massa saker. Om vi inte hade universitetet med all den forskningen och allting sånt. Och om vi inte hade den fantastiska naturen, förstås. Det är ju inte det mänskliga. Men det är väl så viktigt för att få människor att trivas. Om du skulle tala om någonting som ligger dig varmt om hjärtat i Västerbotten, vad är det för någonting? Människorna har du sagt, men om någonting annat? Alltså det är ju möjligheterna. Det finns hur mycket möjligheter som helst. Och det handlar nog egentligen bara om att släppa loss dem och att ibland också våga vara lite wild and crazy. Är du wild and crazy? För lite. För lite, okej. Okay. Men ja, det kanske inte det du ska vara som landshövding. Du kanske ska vara lite mindre wild and crazy. Men vad menar du med det? Att man ska våga? Att man ska våga. Att man ska våga gå utanför ramarna. Och att man ska våga prova nya saker. Kanske med nya konstellationer, nya människor och på andra sätt än annat. Vad gör en landshövding där uppe? Du ordnar sådana där partyn så att folk får träffas. Ja, väldigt ofta så ligger jag på divanen och äter praliner. Ja, nej. Det var precis vad jag trodde. Det var som du gissade. Nej, det är ett fantastiskt intressant uppdrag. En länsstyrelse är jag ju myndighetschef över. Det är ju en av delarna i landshövdingens uppdrag. Och en länsstyrelse ägnar sig åt nästan precis allting. Allt från hur vi tar hand om djur och vår natur och till utveckling och landsbygd och mänskliga rättigheter och mänsvåld mot kvinnor. Och ja, precis allt som är viktigt, tror jag, och för att det ska fungera. Det gör en länsstyrelse, och där är jag då myndighetschef. Och därutöver så har jag ju ett fantastiskt uppdrag också, och det är att försöka vara brobyggare och nätverksbyggare. Det var de där cocktailpartierna. Ja. Ja. Men det är ju en viktig del att få människor att börja prata med varandra och utbyta idéer. Erik Bergqvist, vad skulle du säga är den globala attraktionskraften? Först, det här med globalt låter ju på något vis så märkvärdigt och kanske till och med svårt. Men egentligen är det inte så svårt. Det som vi tycker är attraktivt, och i grunden så är det ganska enkelt. Vad är det som gör att vi som bor i Västerbotten väljer att bo kvar, utvecklas, bilda familj? Och vad är det som gör att andra väljer att flytta till Västerbotten?
Det är ju det som är attraktionskraften. Vad är det då? Och även den globala. Det vi har tittat på, för vi kikar ju både dels då, givet man lyssnar och pratar med människor, men också tittar på forskningen. Och det som skapar attraktionskraft, traditionellt, det är klart det ska finnas arbeten, det ska finnas mycket annat. Men det är de attraktiva livsmiljöerna. Det ska finnas ett bra ställe att bo på. Det ska finnas goda fritidsmöjligheter, kulturmöjligheter, shopping. Men det ska också finnas ett öppet klimat. Man ska se att här är det möjligt att göra saker. Här sitter inte fast, som vi brukar säga. Men också, och det är grundläggande, man måste ha barnen det bra. Är det här stället där jag vill? För det är de människorna som är möjliga att attrahera. Alla kan ju flytta i alla åldrar, men de stora flyttflödena sker mellan 20 och, ja, det har skjutits upp, men 35-40 när man bildar familj. Mm. Och det är ju de vi måste fundera, men vad är det som gör att de vill just flytta till Västerbotten och bygga sitt bo här? Och vilka är det som fattar flyttbesluten? Ja, det är inte männen generellt, utan det är kvinnorna. Så vi måste vara ett modernt, jämställt län med goda livsmiljöer, med goda möjligheter för barn och unga. Det är det som skapar attraktion. Och sen när man landar och kliver av där och kommer in i Umeå, tänker jag på, då är det ju, vad är det, 30 000 studenter, ja, som finns där. Och då är frågan, hur håller man dem kvar sen i Västerbotten? Ja. Nej, och det är ju då det fortsatta arbetet. Dels att om människor väljer att stanna så kommer de att sysselsätta sig. Så att människor ger möjligheter både till marknaden och företag. Men det handlar ju också för oss i vårt arbete tillsammans med andra. Hur kan vi skapa ett näringslivsklimat? Hur kan vi göra att det är enkelt faktiskt att starta företag? Att man vågar och vill och känner faktiskt att här är det okej. Okay. Man tycker om att man startar företag. Magdalena, hon har sina cocktailpartyn. Och lite till. Ja, nej, jag ska inte tjata om det. Men du har ju mycket annat också. Erik Bergqvist, om man skulle beskriva ditt arbete i det här sammanhanget. Vad är det du bidrar med och gör? Det vi bidrar med, dels är det en del i egna verksamheter. Men mycket, eller egentligen allting vi gör, det handlar om att bygga nätverk. Föra samman människor, möjliggöra att prova nya saker genom projekt. Verksamhet, att om någon kommer till oss, att om inte vi är den partnern, så kan vi säga att ja, men det är den här partnern som du faktiskt ska jobba med. Och en annan sak som vi har blivit sedan vi egentligen bildades, det saknades kan vi säga tidigare en facilitator för många, många verksamheter. Om man var ett företag, organisation, myndighet i Västerbotten, ville vara med på olika saker på Almedalen, eller man ville ha en mötesplats där man kunde träffa andra. Det fanns inga sådana möjligheter. Man var tvungen att göra allting själv. Så där har en del av varit, och det har varit väldigt framgångsrikt och väldigt uppskattat. Man har sagt det här är bra. Mm. Det att skapa de här mötesplatserna. Mötesplats Lycksele är en sån sak. Almedalen, att göra det lätt för västerbottningar och deras organisationer att vara där, har varit en annan sak. Arbetet i Grann som har pågått en lång tid, men att ständigt utveckla det som en mötesplats. Både marknadsföringen i Västerbotten, men också ni som är här nu, det är ni som är de viktiga. Att ni träffas, utbyta, prata så mycket som möjligt. För rätt vad det är så hittar ni något ni kan gå tillsammans med och skapa något nytt. Och det är ju så spännande, man hittar ju aldrig på några organiserade möten, utan Nej. Det är just i sådana här sammanhang. Man minglar. Kafferasterna. Ja, kafferasterna. Vi har lagt in sådana. Ja. Men framförallt så har vi också spännande talare. Och vi ska släppa fram den första. Jag ber att få tacka er. Ni ska komma upp på scenen igen. För vi ska dela ut ett pris också. Just det. Men vi avslöjar inte vem det blir. För det är det som är så spännande. Tack så mycket så länge. Mm.